Efter några veckor av årets slagerfeber drar det nu ihop sig till Melodifestivalens sista deltävling på lördag i Växjö. Och hela veckan tar Smålands nytt tempen på musiklivet i Småland. Ska vi köra? Ja, vi börjar i Jönköping, där det finns en tjej som gärna skulle tävla med en egen låt i Melodifestivalen. Hej, jag heter Amy Diamond och jag är 12 år. Om du hade skrivit en riktigt bra egen låt och fått med den i Melodifestivalen, vilken artist skulle du vilja sjunga då? Om jag är tillräckligt gammal skulle jag sjunga den själv. Men annars skulle jag nog låta Lena Philipsson sjunga. Det ska vara en småländska alltså? Ja. And how you only come around when your life is upside down. Hittills har det gått bra för Amy. Hon vann sin första talangtävling när hon var 10. Och nu, innan hon ens hunnit bli tonåring, har hon släppt sin första CD och gått rakt in på 10:e plats som nykomling på den svenska singellistan. Det är jättekul. Jag trodde inte den skulle komma in där. Eller jo, jag trodde den skulle komma in där, men det är jättekul. Okay, it's so confusing, you're sure been messing with my mind. You cut me losing, suddenly would you revive. Jag låter bara som jag låter, jag sjunger med min egen röst sen så får jag låta det in. I refuse to be your mother. So tell me what's in it for me. I really gotta know what's in it for me. Jag har blivit intervjuad några tidningar och sen så har jag varit med och uppträtt på några olika saker. Telefonen ringer. Nu så ska jag ut på min skivsigneringsturné. 4 helger så ska jag till olika städer och sådär. Okay. När jag blir stor ska jag bli världsartist. In my life, you got me a goal, happy birthday.